she is wearing, och då ska du, och då ser du de här orden, och så ska du titta på vad hon har på sig, och så ska du skriva det här på de här raderna. Och sen här ska du lägga dit det som står på dem. Jag jumped in. That's dad went down the steps. I might splash all the water off the pool he left. Vad betyder laughed? Det betyder skrattade.